Är det här för att hjälpa till eller ska du bara stå och glo? Ja, jag ska ju dokumentera också lite grann. Alltså, det är din uppgift idag. Ja. Nu blir man misstänksam och undrar vad det är på gång här. Jaha. Ska dra upp min brygga? Jag blev väl less på bryggan. Ja, nej, men det är där trädet där. Det var det som ska ner där, tror jag. Ska det där, ja. Det här trädet. Mm. Ska gå ner här. Ja, det där ger sig. Har du lust att ge mig den där? Mm. Kroken där. Ja. Ska se här. Det är bara det. Nu eftersom jag tar ner ett lite större träd som i värsta fall skulle kunna dra med sig fyrhjulingen nerför slänten här och ner i sjön, så försäkrar jag lite med att dra spännband runt trädet och så bara runt vajern. Ja. Här. En till trappa, ja. Ja, ja. Här. Ja. Samma. Vet du vad? Precis här. Ja, jag hade en bit trappa kvar. Men vi ska fortsätta, vi ska bygga på den. Så jag ska göra en till sån där. Ska du inte ha fikan ännu? Nej. Eller? Har du inte macka? Nej. Det är dumt. Ja, det är onödigt. Ja, det är väldigt dumt att äta macka. Det är gott. Lite russin i. Stor båt! Vad gjorde ni i stan igår då? Ja. Jag har åkt helikopter. Nej. Ja, ja. Mm. Ja, på riktigt. Ja, då kör vi då. Ja, kommer du upp med de sista bitarna då? Ja, lite helst lite här. Ja, det gjorde du. Vad öppet och fint det blev, Arna. Ja, det var några små här, så här. Ja,
Jag tar det. Jag ska bara dra ihop det här. Så tar jag det där också.